Jag skulle vilja läsa lite till bara. För vi fortsatte vårt möte och pratade om olika saker. Och där handlade det om ett generationsskifte. Alltså man skulle föra över bolaget till nästa generation. Och då föreslog Jan lite längre in i mötet att en sak som kan vara bra att tänka på, det är vad man har verksamheten i förhållande till sig själv, så sa han. Han sa så här, jag tror att det beror på vart man står i själva rörelsen. Alltså känslan av att vara i firman, vill jag det eller inte? Då säger han, det beror på vart man står i själva rörelsen. Står man över det, under det? Har man det på axlarna? Bakom ryggen eller kanske framför sig? Han hade ett väldigt bildligt sätt att se, vart har jag liksom firman? Och då säger Jan, hur det känns, han fortsatte, och hur man vill själv ha det. Det är synligt. Har du det bakom dig? Har du det på axlarna? Står du på det? Och så säger Mattias, jag vet inte, men det var hans pappa som precis har gått bort. Och det är liksom ganska jobbigt för dem. Men det här gav honom någonting. Det gav honom en inblick. För då säger han så här, pappa, han bodde ju en boll kan man säga. Han hade runt sig hela tiden på alla sätt. Både framför och bakom och under. Och Niklas säger, och jag har det väl kanske lite mer vid sidan nu. Jag har det inte bakom mig, jag har det inte jättemycket framför mig. Och jag har det inte över mig så mycket. Det är inget som tynger mig och jag känner inte att jag bestämmer och står över det. Och säger Charlotte, jag känner att det har varit periodvis. Ibland har det varit över en och ibland under en. Och så säger Jan, ibland puttar jag ut för en brant stup. Ett brant stup. Och säger Charlotte, ja det var ju inte bra. Och vad vi vill säga med det här är att återigen, det visar att de fick liksom som en metafor att prata om vart är vi i förhållande till bolaget. Och det verkar inte som att det som driver dem i det här är så mycket att hitta vad, att alla ska stå på samma ställe. De är mer som ett utforskande. De möttes i samtalet. Det gav dem direkt respons. De kunde förhålla till det. Men de tillät sig liksom ha det på olika sätt. Ja, precis. Och då tycker jag att då tilläts de liksom att fortsätta och de behövde inte alla liksom tryckas in i samma rad. De skulle inte ha det här shared understanding över vad det här var någonstans. Och så tycker jag ofta det var när vi fortsatte det här samtalet sen och också andra samtal som vi lyckades ha bra, att samtalen blev väldigt utforskande.